De har vanliga skor. Då kommer det bli planer väldigt smutsigt. Då måste vi ha dem flera som håller rena. Men jag kan en sak till mig. Vad heter det? Om man har sina skor, inte så här, de här bomberskor, då kan man halka och gilla sig. Så det är varför man har dem att faststanna. Ja, därför det här är typ min och sen här lite. Och jag har 35. Man kan se på vilka sidor på alla skor bakom. Okej, vi kommer förklara till er sen. Lite. Marc här, Marc. Jalla, börja. Min pappa har 13, min mamma 4. Ja. Lite mera. Marc, säg någonting.